Hej Simon, kan du berätta lite grann om alla pedalerna och färgglada boxar och allting sånt gött du har bakom dig? Mm, det kan jag göra. Det blir säkert på att den är på och allt det där. Jajamän. Fan, nu måste jag titta bara för det. Ja. Ja, yes. Den är på. Ja. Ja, vi har ju väldigt mycket pedaler här som ni ser. Det är väl lite det här som är... Det är väl här som blir kanske lite lösgodishyllan i butiken. Mycket små, goda grejer, härliga färger. Man sugs lite hit. Åh, pilla en brun grej och en beige grej. Inte de roligaste färgerna kanske, men... vi har ju sedan ett år tillbaka kanske lite drygt... låtit den här avdelningen växa lite grann. Och det har gått väldigt, väldigt bra. Det finns ju så mycket nya, roliga amerikanska märken framförallt som nu går att få tag på. Ja... Så vi har dem här bland annat. Alla har väl lite olika smak och tycker naturligtvis. Min favorit skulle jag säga är Wampler. De tycker jag är skithäftiga, men alla här har lite olika smak och tycker. Men de bygger grejer som jag vågar påstå sticker ut lite grann. Konstruktionsmässigt så... Det låter inte som kopior på andra kända pedaler på samma sätt som en hel del andra tillverkare gör. Alltså de har en liten egen touch, en egen karaktär. Plexidriven är min favorit alla gånger. Magisk overdrive-pedal, grovkornig, god Marshall när det är som göttigast. Sen har vi naturligtvis även Exotic, också väldigt ganska så här, cleana, modest utseende, men bakom det lilla finns det mycket helt enkelt kan vi säga. RC-boosten, BB-preampen, de två är ju superduper populära ihop med EP-boosten. Det är tre magiska pedaler som vi säljer jättebra. Väldigt värt att testa. MXR, det känner ju säkert många av er till sedan tidigare. Och det, ja, det är alltid gött med MXR. Men det skiter vi in nu, utan vi hoppar vidare hit. Med Professor till exempel. De har en ganska bred line, som de flesta så är det ganska mycket, det är mycket overdrive och mycket distortion, för det är väl det som, men det tycker vi är kul, gitarrister med overdrive och distortion. Namn och färger på de här brukar antyda lite vart man har hämtat inspiration. Hur tänker du då? Ja, men Tiny Orange Phaser till exempel, då tänker man en orange phaser-pedal, vilka har gjort en väldigt känd orange phaser-pedal, den var brun, jag tänkte ta fram en här, men det vet vi ju nu. Men inte så, och det är ju till för att det är fint att ha satt sig så, för då vet ju vi när vi kommer in vid dumma gitarrister, phaser, orange pedal, där, lite så, det är skitsmidigt för oss. Jättehärligt. Sen finns det ju Fulltone till exempel, också funnits, har ju gått att få tag på en tid här i Sverige nu, men och det är ingenting som ska förglömmas. De gör också fantastiskt bra produkter. Plimsoulen och OCD Overdrive som de har är ju två riktiga klassiker. Fantastiskt bra. Längst ut på kanten så har vi Catalina Bread. Catalina Bröd. Nu har vi Galileo inne till exempel, det är en Brian May in a box ish så. Dirty Little Secret är fuss eller? JTM45. Då också lite kanske, vad heter den här Jimmy Page-pedalen? Ram, ja. De har också ganska sådär, de ligger ganska långt ut på spektrat. De har väldigt tydliga pedaler med väldigt tydlig och god nisch liksom. Och det kan jag verkligen uppskatta när det händer någonting, det sticker ut åt något håll. Det är gött, det är gött. Sen kan vi hoppa ner till den här söta lilla hyllan. Här har vi JHS. De ser också för härliga ut. Det ser ut som det är någonting man skulle kunna byggt hemma på källaren, sådär. Vad är det för underlig flarra på den där? Ja, det är någon konstig flarra med tre kryss på. Ja, det är något farligt. Hemskt. Men coola overdrive distortion, fussar. Också ett märke som har lite ballsigt attityd, som vågar liksom... kanske frångå de här absolut alla klassiska koncepterna och sticker ut lite grann. Det tycker jag är härligt. Sen har vi ju, ja, vi har ju Tees Electronics, också ett anrikt, bra märke, väldigt mycket grejer för pengarna. Vad ska vi säga för gött om det här då? Hall of Fame till exempel och Flashback har ju blivit två riktiga klassiker. Riktiga, bröd och smör. Ja, men smör och brödprodukter, verkligen. Mm. Alltså, de duger banne mig till alla, vågar jag påstå. Sen så har man extremt tydliga krav och väldigt... nischad ljudbild sådär. Då skulle man säga att de här kanske drar ett lite mer high-techigt håll sådär. I sin klang sådär. Men det finns det massor, det finns reverb och shaker och sådär, och det finns chorus och det finns allt man vill ha som sagt. Man ser ju lösgodis upplägg här liksom.
Vad är det för brun bjässe då? Jo, just det. Den här är ju en... Det är inte en nykomling på marknaden, men den produkt som vi har väntat på väldigt, väldigt länge. T-Rex är också ett gammalt fint märke som många av er säkert känner till. Det är våra grannar i väst som tillverkar de här. Och det här måste väl vara den första på marknaden till det här priset. Det är alltså ett riktigt bandeko med en riktig kassett i. För att komma åt. Det är liksom ingen emulering då, utan det här är for real. Den förra tillverkaren vi hade som gjorde det här, det var ju fulltone. Det var i och för sig en preamp med här i, men den kostar 15-16 tusen. Mm. Här kommer man åt den här produkten för strax under 8 tusen kronor. 7929 tror jag var exakt. Det här har varit en sån smash hit från T-Rex, vet jag, jag pratade med dem. De låg, jag tror de hade 4 tusen sådana här på back till amerikanska marknaden. Och då sitter de, de är inte alls många, så de har mycket att göra i alla fall. Göra sketa cool. Sen har vi ju det här till exempel, som har fått ett eget ställ med undantag från den där produkten. Men Strymon är ju något som har legat på tapeten hos många gitarrister det senaste året här. Och det kan man absolut förstå varför. Är man inne på modulation, delay och reverb, så finns det nog ingen som gör det här bättre för tillfället än Strymon. De ligger helt klart ett steg före och har verkligen höjt ribban för alla andra tillverkare också. Och man kan även se vissa tillverkare, nu har jag inte den upppackad, men vissa tillverkare, de har till och med börjat titta på designen och så här, så att man då ska försöka göra liksom, ja, jag kom in och tänker Strymon och så ser att en annan tillverkare har en pedal som ser nästan likadant. Så att de har gjort ett sånt avtryck så att andra tillverkare till och med börjar kopiera dem rent estetiskt, och det är ju tipptopp. Sen har vi ju det här, det ska man inte heller glömma av, det är sånt här som inte får så mycket uppmärksamhet idag, men det är... Är de goda att känna på? Men de är goda att känna på och då man känner igen dem, och själv hemma så har jag lite gamla Marshalls, och det är också en ganska rolig grej. Köper man en produkt som är tillverkad ungefär i samma era som, i det här fallet då, min förstärkare. Jag har lite bosspedaler till den och det limmar kanongött. Och det är sånt där som ibland så, det kan komma in någon och jag vill testa en overdrive eller en dist, och så lägger man fram ett bord med 10 olika pedaler. Alla kostar över 2000 spänn. Och så testar man en bluesdriver och bara, ja just den. De kan också göra grejer, så glöm inte av Boss. Det är ett fint, gammalt, härligt märke. De kan det här. Annars hade de inte varit kvar. Så enkelt är det. Sen har vi ju... Vi kör det nya först här, helt enkelt. Mm. Sen har vi de här små söta rackarna. De här har också varit vansinnigt populära. Dels på grund av sitt tjusiga format, men sen naturligtvis också på grund av prisbilden. Du tappar fokus hela tiden, ser jag, och står och kollar någon annanstans. Nej, nej. Du reagerar över det. Du behöver inte oroa dig. Jag kan fixa det här. Du kan ta och prata lite. Formatet gör dem väldigt attraktiva. Men sen priset också naturligtvis. De ligger runt 600 kronor, vilket gör att man kanske kan unna sig att testa ett gäng olika overdrive-pedaler till priset av en. Och så märker man att, okej, jag vill ha en som låter mer åt det hållet. Samma sak här. De här färgerna avslöjar lite vad de är inspirerade av då. Här har vi en overdrive som är grön till exempel, och då kan ju den pålästa säkert härleda den här produkten till en annan väldigt känd produkt. De här, till skillnad från de här, den här kan vi inte driva på batteri. Det kan vi inte. Det kan man med den här. Nu är inte det så jättevanligt att vi kör med batteri, nu köper man pedalbord och så bygger man ihop det lite mysigt och gött sådär, va. Men så att ni vet att de här är små söta, men de går inte att driva batteri. Det kan man med Exotics pedaler om man nu känner att man vill göra det. Och det finns ju en hel palett här, de har stämapparater, loop, de har den här vrålsöta lilla Waka Waka pedalen. Så man kan fälla ut sån, ja. Ni ser ju. Chicko, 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 chick. En gång till för att höra ljudet. Chick. Good chick, good chick. Ja. Bra. Sen så har vi ju, vi har lite mer Boss här till exempel. Det här är ju, vi kan börja med den. Det är också ett härligt klassiker alltså. Deras bandeko fast i en digital form helt enkelt. Reverb och eko. Man kan även hålla ner ena knappen och få den att oscillera. Så att det blir så helt hysteriskt. Det tycker ju många indie poppers är coolt. Den här är också en väldigt fin klassiker, RC30. Mm. Boss var ju nästan, var de inte först med loop-pedaler på marknaden? Väldigt, väldigt tidigare i alla fall. Så, att, så de har ju verkligen stått sig fram där. Mm. Jättebra loop-produkt. Sen har vi det här också. Det här är ett väldigt flytande sortiment i och med att mycket av det här är begagnat. Så här kan det ligga
Allt ifrån en härlig gammal T-Rex replika till en PDS Distortion som är, jag vet, den här är asfräck säkert för någon som... Nej, så vintage, skön. Precis. Originalförpackning. Han känner nice. 1986 där eller något. Säkert lite så. Härligt plastig. Mm. Vad har vi Scott mer? Scott Henderson Exotic pedal där. Ja, just det. Förlåt. Den här ska knappt ligga här. Limiterad upplaga, Scott Henderson. Det kom väl 1500 koppar och 1500 kromade. Och den här är numrerad. Nu kommer det typ nummer 100. Superhärd. 1800 kronor. Finns inte att få tag på längre. Mycket härlig. Här till exempel också en grej som inte är så lätt att få tag på länge. Burnley, Bogner och Neve Collab. Neve preamp och Bogner. Superhärlig brown sound pedal. Ascool. En liten lampa som komprimerar och blinkar efter anslaget. Fett fräckt. Ja. Ja, det här är ju ett smörgåsbord. Ja, precis. Det är ett smörgåsbord för en och en var, så att säga. Det fanns en Hoff till och med. Det finns en Hoff begagnad till exempel. Och en söt liten fast face. Och... Germanium då? Ja, det är Germanium. Precis. Ja. Som sagt. Det finns mycket gött här. Och det är alltid väldigt rullande, det här sortimentet. Så att, håll koll på Blocket eller Facebook. Där försöker vi få ut det här så ofta det bara går. Kanon. Men har ni några frågor så kom in och prata med oss helt enkelt. Tack för besöket i lådan. Ja.